Ja du Anders, jag kan väl säga så mycket att nu när jag sitter här hemma på mitt gods i Sörmland, så är inte det första jag tänker på hur det ska gå för Sverige, utan jag undrar vad mina kviger ska heta. Okay. Som står där inne. Vad ska de heta då? Ja, jag har en utav dem har jag döpt till Mona Sahlin. Mm. Varför det? För hon var riktig kossa. Okay. Sen har jag en get också. Mm. Som står inne i friggeboden. Mm. Vad ska hon heta då? Hon ska heta Gudrun Schyman. För att hon var så envis. Mm. Man undrar ju, de här kvinnofällorna som de alltid tjatar om. Var köper man dem? Nu sitter jag här. Mm. Jag sitter här. På mitt gods. Jag menar, vad ska jag ta mig till? Jag menar, jag är inte bitter. Absolut inte. Jag är tacksam. Jag är glad. Jag är vacker. Jag är tjock. Jag är jättelycklig. Jag är glad. Jag är tacksam. Mm. Och framförallt, jag är ödmjuk. Ja, okej. Okay. Jättebra.